Det är dag två här av lägret i Karlstad, så jag tänkte kolla hur ser den dagen ut? Ja, den ser ju ut att vara ganska lugn och bekväm. Men de kommer att ansättas hårt av Lennart Karlsson här nu då, med lite mentala tips och så vidare då. Så att nu har ju killarna lite teori just för tillfället då, vi håller på förbereda träningen ikväll med tanke på det vi genomförde igår och reflektera lite grann kring det. Och Lennart Karlsson är mental rådgivare, får man säga då? Ja, det kan man väl säga att han håller på med sånt, ja. Vi ska snacka lite med honom här sen. Men vad blir viktigast på dagens träning? Ja, det blir ju att vi stiger väl upp lite grann då på banan, som vi kallar det då. Att vi ska försöka liksom sortera upp systematiken lite högre upp på plan. Vi ska repetera gårdagens träning lite grann också. Och sen så trycker vi upp intensiteten och jobbar med fart och spelet i övrigt då. Jag såg att du smög omkring lite bakom mål igår. Och vad gör du under ett träningspass egentligen? Nej, ja, för det första ska jag hitta bra ställen att filma på, vilket inte alltid är det lättaste. Men annars så försöker man ju kolla lite på de taktiska bitar som vi ska genomföra. Och nu var det ju en stege vi fick filma på, så jag fick stå på golvet och titta istället. Och jag hörde att du hade lite åsikter om Janne när han sköt sitt skott igår, hans teknik. Ja, jag missade det tyvärr, jag fick inte med det på filmen, annars hade man kunnat analysera det. Det såg ju riktigt naturligt ut för en gångs skull. Han har lärt sig lite under åren. Ja, det kom sent. Vad har du att säga om din kollega? Det finns inte så mycket att säga. Du hörde ju vad han har för nivå på allt. Vi står här med Lennart Karlsson som är mental coach. Och du har haft en liten session här med svenska laget. Vad är det du gör egentligen? Huvudsyftet med det jag gör är att jag ska leverera någon form av tekniker och verktyg till de här grabbarna, så att de kan coacha sig själv, om vi tar det lite övergripande så, men hantera det som de har nytta av att hantera i sin vardag på ett eget sätt. Så. Till exempel sinnestillstånd, tankar, och utifrån det få de resultat de vill. Vad har du fått för uppfattning då av laget så här långt? Jag tycker att det är ett gött gäng. De är nyfikna och tycker att det här området som jag representerar är spännande. Absolut. Ni har haft mental träning idag på förmiddagen. Hur var det? Intressant. Kul att lyssna på hjärnskrynklare. Få lite tips vad hur man kan tänka och se olika situationer på. Så det var bra. Det var ju lite övningar där. Ja, det var ju det. Valle skulle byta armen, men det gick väl sådär. Kanske var jag som skulle byta Hannes istället. Vad är det viktigt som mental träning? Alltså man kan få lite tips ändå. Absolut, det tror jag verkligen. Det används väl för lite kanske, men alla får väl svackor ibland. Jag tror inte någon som spelar på topp varje gång, och då kan det vara bra att tänka till lite extra, men även de gånger det går bra och tänka efter varför det går bra och analysera situationerna varken om det är bra eller dåligt. Åh, jävlar! Ja, den är ingen. När det blir mörkt här i Colorama som vi står och ska träna i, ni ska börja köra här. Är du sugen? Absolut. Det är bara ett pass om dagen nu, så det är klart man är sugen. Och ni har haft lite teori här, eller lite mental rådgivning kan man säga, va? Ja, stämmer bra. Det var bara 4 timmar. Så, men det var nyttigt att lära sig. Jag har faktiskt aldrig varit med förut på det, så det var nyttigt. Det var nya saker som jag lärde sig. Finns det någonting som du kan dra som exempel? Nej, men det var mycket så här innan match vad man ska tänka på för att inte ha såna här tics för sig, till exempel så när han kommer in innan match. Så, nej, men det var just det vi gick igenom sen lite mer. Då. 4 timmar så gick vi igenom ganska mycket. Har du något tics så där som du måste fila bort nu då? Nej, faktiskt inte. Jag brukar inte hålla på med så mycket sånt. Där får Björk stå för det fallet. Så det är lugnt. Vad har du för mål för säsongen? Nej, men försöka göra en lika bra säsong som jag gjorde innan. Det har väl, och sen försöka vinna SM-guld. Vi åkte ut lite snopet mot Storvreta, så det är väl det. Och sen försöka komma med till VM såklart. Det är därför man är här. Ni åkte ut snöpligt mot Storvreta som du sa. Men ni verkar vara bra polare här med Storvreta-spelarna. Ja, men det är klart man är det. Här är vi i ett lag så att säga. Här är inte blandat med SSL-lag, utan det är ju klart det är blandat. Men här är vi som vänner, utan alla pratar med alla här. Det är inget upplagt vilka man inte ska prata med, så det är lugnt.
Träningen pågår här för fullt, landslaget, men här sitter en kille och cyklar, Jesper Berggren. Vad har hänt med dig? Jag har varit lite halvkrasslig idag på dagen och igår, så jag blev avplockad helt enkelt om i några till träningar framöver, så det är bättre att vila lite idag, så kör vi imorgon igen. Okej, hur mår du då? Nej, helt okej. Alltså, lite problem med halsen och hostig och lite förkyld helt enkelt. Men man ska stå lite så här alltså? Nej, det är ingen fara. Absolut ingen fara så. Men eftersom det är så många pass till så är det bättre att köra lite lugnt idag, så kör vi imorgon igen. Du är inte isolerad så där än? Nej då, utan Valle och jag bor ihop och han är ingen rädsla än så länge. Så. Okej, men det här borde inte gått när man blir avplockad. Då kommer man bli skitskraj säkert. Nej, det är ingen fara. Det räckte bra idag. Okej, hur har träningen varit här hittills då? Det andra träningen idag? Ja, det blir bättre och bättre. Det börjar sätta sig. Vi slipar på ungefär samma saker som vi gjorde igår. Så absolut bättre. Vem har imponerat mest här på de här träningarna som har varit? Jag vet inte. Nu gjorde Henke ett mål där. Det var ju bra, men annars... Var det första målet? Ja, det var nog första målet. Det blir inte mycket mål. Tränar försvarsspel idag, så båda är gott. Vad jag kunde se var det bara du som gjorde mål här under träningen. Stämmer det? Inte någon, kan jag säga. Jag tar inte riktigt här på vilka som är mål på träningen, men nej, det tror jag inte. Vad känner du att du är för form här? Det är stor skillnad i år när man har kunnat kört en försång och inte komma in från en körtelfeber. Liksom. Det är natt och dag i en kropp, så det känns otroligt skönt faktiskt. Är du laddad inför säsongen? Ja, nästan dubbelt så mycket som brukar vara. Förra året blev vi ganska... Och du känner ju liksom inte att du är med fast du spelar hela sången liksom. Så nu känns det som att du har haft ett sabbatsår nästan. Så nu har man ju helt annan energi man brukar ha. Det känns som att man har haft ett långt uppehåll liksom. Så det är en skön känsla. Och det finns ju ganska många intressanta mål som du kan ha. Fjärde SM-guld, Champions Cup, VM. Ja, det går inte att få mer mål i vår sport än man kan ha i år. Alltså med storrätt och landslag tillsammans så har vi ju täckt in allting man kan vinna. På alla nivåer. Det finns inget mål man inte kan uppnå som någon annan kan ta. Liksom. Det är en jävla kul grej. Alltså. Det kan man inte säga någonting om. Och, allting är ju på topp på de bitarna. Vi har alla förutsättningar för att ta hem allt vi kan. Jag tänkte att vi ska hugga Claes Persson här utan att han har någon aning om det. Och kolla. Du får ju presentera vad spelarna käkar här. Eller som återhämtningsmål och efterträningen. Ja, det som är viktigt är att spelarna ska få i sig kolhydrater och protein så fort som möjligt. Och därför så förbereder vi lite delikata mackor med mjukost emellan. Och sen så försöker vi få i lite extra protein och kolhydrater genom att de får yoghurt att dricka och lite russin till det. Det är dagens meny helt enkelt. Det är dagens meny, men vad är variationen mot igår? Det är yoghurten där va? Ja, igår var det ju lite mera chokladdryck istället för yoghurt och det är ju något helt annat. Ja, just det. Alltså, ni försöker variera lite då varje dag, så imorgon blir det något helt annat? Ja, men det är... Pizza säger Henrik Stenberg. Det snackas om pizza lite grann, men det svåra är kolhydraterna, så att det blir ofta någon typ av smörgås och sen så blir det någon typ av mjölkdryck eller någonting till. Så det är svårt att variera. I övrigt här, Karlstadlägre och Tingvallahallarna och så här, vad har du att säga om anläggningen? Det är ju imponerande, jättefin anläggning och det är jätteroligt att det börjar dyka upp sådana här hallar. Varberg har något liknande, Falun har vi varit i tidigare. Det är skitkul att det skapar sådana här förutsättningar för innebandy runt omkring såklart. Hur har landslaget tagits emot här då? Ja... På allra bästa sätt. Det var väl, vi har ju haft bara träningar hittills, men vi ska spela match också på söndag. Och då dyker det väl upp mera folk, men framförallt så är det viktigt att vi får hjälp med det som sker runt omkring och det har funkat jättebra. Sätt dig då!
Johan Andersson ärligast i landslaget i alla fall, det såg jag på den här sista tävlingen. Ja, jag är känd för att vara ärlig, så men vinna är viktigt, så det gäller att ta fram en fuling där. Vilka vann egentligen här? Jag hävdade att stå 1-1, så att det blir avgörande imorgon, men ja, jag vet inte. Det är domaren som avgör. Okay. Vad tycker du om sådana här övningar här på slutet? Eller tävlingar? Nej, men det är kul med lite annat. Det är mycket fokus på att sätta spelsystem, olika löpningar och så. Så det är skönt att varva med lite roligt och andra övningar också. Hur var träningen i övrigt då? Otroligt bra tempo. Det är alltid bra tempo på landslagsträningar. Och sen alla vill visa upp sig och de pushar på också att vi ska ta löpningen ordentligt. Så att ja, man är rätt slut efter en träning. Och för egen del? Ja, det är samma där. Man krigar på, det är början på säsongen sådär, men det känns bra. Det är kul att komma hit och få en bra start på säsongen också med högt tempo. Det tar man med sig in till klubblaget sen också. Nu ska vi inte prata om ålder här, men nu börjar det bli en av de äldre, om du inte är äldst. Ja, jag är ju äldst, så att, det är faktiskt riktigt kul att få äldst. Man har varit yngst också en gång och nu har jag fått vara med hela vägen. Och förhoppningsvis har man ju något med sig och dela med sig av. Så att ja, man försöker hänga med bara i tempot, men det känns bra faktiskt. Säger Johan Andersson, evigt ung alltså. Ja, försöker hålla mig ung, men det visar sig snart att det blir svårare och svårare. Men ja, det är kul så länge man hänger med.